Fan! Kolla dubbellagen här, kolla på dig. Stackars! Jag kommer! Vet du? Hallå, puss! Nej! Vänta. Jävla stiga upp! Jag filmar allting, mannen! Läs mig! Wow, hon är helt kall! Hanna! Yeah, that's the way I roll. Men hallå, sluta filma mig nu då. Vad ska du göra åt det då? Filma henne! Nej! No, damn! Kolla här, kolla! Kommer du ta fram? Kom, vi filmar henne, kom. Elias, du kiklar, jag filmar. Kom! Eller, kom, det är hennes tur med dig, det är hennes tur. Det är hennes tur. Hanna! Hanna! Vad gör du? Nej, jag får Hanna. Kolla på Neddy med. Nancy, ni är här. Du får dem, garanterat. Vad ska du göra här? Jag fick mobilen i fitta. Okej, det är min fasta, det är fasta. Tack för mig. Nej, världen väldigt stor. Sluta vara så jävla paparazzi. Nej, men... Ja, men... Hallå! Om jag lyfter upp dig, kan du hälsa mig själv? Var? Nej. Han behöver inte göra. Du kunde väl gjort det där själv? Nej, jag kan inte ha det. Men det betyder jag det. Hallå, det betyder otur. Hon vet att jag filmar henne. Nej, jag är ditt fan. Bye.